Vänta nu, har du diamantväska? Jag har guld. Varför har vi så små väskor för? Varför har vi inte netherite? Varför har vi inte netherite? Det är ju idiotiskt. Det är ju mycket coolare. Det är coolast, det är coola. Idag ska vi bygga en kabelfabrik. Vi vill ha... Jajamän, vi ska lägga kablar. Vi ska lägga kablar och se till så att de görs och tillverkas. Vi har väldigt snabb ström nu, men vi får inte ut den tillräckligt snabbt för kablarna är för långsamma. Fast vi har de bästa powerkablarna. Precis. Så räcker det inte. Vi hoppar vidare till mekanism nu faktiskt med de kablarna. Mm, de ska ju... Alltså, där vi har en pipe var ju typ 300 000 FP tech tror jag det var. All right, ja. Uh-huh. De här powerkablarna är 1 miljon. Ja. Och de här kablarna vi ska göra nu är 3,27 miljoner. 3,27, ja, precis. Ja, så att det är ju 3,27 gånger snabbare. Alltså, det är väldigt enkel matte. Ja, det var ju otroligt enkel matte. Matte heter det. Matte! Ja, matte. Så hur vi ska göra det här, det vet vi inte riktigt. Men vi ska försöka göra något, en fabrik med så här massa steg, massa, så att det går automatiskt. Det blir väl jättebra. Vi gör först och främst den första kabeln. Man ska alltid uppgradera dem. Så vi måste liksom göra basic och sen hoppa ja, vidare. Precis. Det blir många steg. Basic jag bitch. Önskar att recepten bara, jag vet inte, på något sätt krävde mer material. Men ändå var ett recept och inte 700 recept. Ja, så man inte behövde uppgradera grejerna. Så man bara kunde göra... Den sista direkt. Ja, visst. Varför? Det hade jag önskat. Fan, jag känner mig aldrig nöjd med utplattningen, känner jag. Nej, det blir man inte. Man får, men vi ska ju bygga ett hus här, så det spelar nog egentligen ingen roll. Nej, antagligen inte. Vi kanske skulle bygga huset först innan vi börjar på... Vi vet ju inte hur stort det ska vara. Nej, men det får... Vi kan ju bygga maskinerna först. Ja, det och sen kan vi bygger göra. Vi huset runt maskinerna, när vi vet hur stort det behöver vara. Absolutely dutely! Det jag har förberett är en pulverizer. Vi behöver nog två då. Vi ska pulverisera både diamant och obsidian. Och det kan vi skicka in med EMC-linkar, kommer på. Ja, det kan vi göra. Vi kör ju nog EMC och linkar på så mycket det bara är möjligt. Ja, men visst, ja visst. Jag ska bara göra lite gears här. Vi behöver... Ja, en rich die. Fan, det är så mycket. Det är väldigt många såna här infusing factory vi behöver. All right. Men det är nog lugnt. Mer än tre, tror du? Ja, det kanske är så. Ja, det är två bara på första kabeln. Behöver vi två stycken. Yes. Så det blir nog ett par. Yes, a box. Vad gör du? Det här skriker. Varför då? Nej, tick. Okej, coolt. Ta ut lite mer konkret och fyller i det här skiterna. De där hade... Nej, fan. Vi kanske inte behöver ha... upgrades i dem. Jag om har, det ska gå automatiskt. Jag har upgrades till pulverizerna. Ja, men de kanske behövs. Jag tror det, fan. Vi upptäckte här att om personen som har satt dit en link inte är inloggad, då funkar inte linken. Nej. Så det är ju... Hälften av systemen funkade inte innan jag loggade in. Ägaren måste vara inne. Ja, det är ju konstigt ändå, tycker jag. Tycker du? Det tycker inte jag. Ja, jag tycker att den borde... Alltså, sätta ut en maskin så funkar den oavsett om jag är inloggad eller inte. Ja. Men ja. Hur funkar det då? Om det är på en server? Alltså, en riktig server som är igång hela tiden. Då kan man inte liksom bara... Ja, men nu loggar jag ut och jag kollar hur det har gått imorgon. Men om du tänker, originalet så är det ju personliga EMC för dig. Ja, det är det ju. Mm, det är så tänker jag. Ja, du tänker bra. Det vill säga att den behöver ändå inte vara igång och bygga EMC om du inte är inne. För det är ju personligt. Ja, jo. Så den vill jag till en mod som vi delar. Ja, den är ju utomordentligt bra. Annars har vi fått göra allting här två gånger. Ja, precis. Fan, vad tjatigt. Då ska vi se om vi kan göra mer infusers här då. Jag gör typ många till, tror jag. Många tror jag är bra. Behöver mer redstone i systemet för att tydligen jätteslut. Som vanligt då. Ja, as usual. Nästa gång får vi nog sätta upp så här som du sa med då jätte drawer barrel någonting och till Toms som står och autofylls. Ja. Det här är el. Där är jag. Okej, om vi säger nu första kabeln, den heter ju
Basic universal cable. Då behöver vi stål och redstone. Så vi behöver någon typ av crafting först och främst då. Stål och redstone. Ja, precis. Men den är ju gjord av... stålen är ju gjord av... Fan, kan jag trycka på receptet? Den är gjord av enriched iron och kol. Då måste vi ha enriched iron som är kol och järn. Första ledet, ja. Okej. Okay. Mm. Ja, så vi behöver två stycken maskiner här innan craftingen ens. Så enriched iron är induction smelter. Det kan vi skicka in induction smelter, ja. Om det är... Nej, det var refined storage. Ja, det är kol och järn i en sån här infusing factory. Just det. Järn måste vi smälta i så fall. Om det inte funkar med raw. Ja. Nej. Det måste vara ingot. Så här är första steget. I en infusing factory. Då ska vi lägga in... Om vi inte ska ha ännu ett tidigare steg med en ugn som smälter järn. Ja, det måste vi ha, ja. Precis. Och den måste ju också ha... Vi gör en till sån här furnace... vad heter det? Ja, right. De är inte EMC-bara, va? Nej, tyvärr. Oh. Ja, det är jättedåligt. Dålig stil av den. Ja, det är riktigt dåligt, tycker jag. Så en helt från grunden här, då. Så, och så tar vi guld. Och det är samma där. Jag hade väl haft en sån upgrade så här som du har till ugnarna, fast ifrån första till sista steget. Ja, så är det. Det vill man ju ha. Men nu har vi en netherite furnace. Så den sätter vi först här. Och den ska ju ha en factory upgrade i sig. Ja. Det här är ju spännande. Om vi kan få det här att funka. Roligt, vilken happening. Så, nu ska vi... Men då får ju du sätta ut linkar här nu för säkerhets skull. Då tar vi ut en EMC-link. Det behöver inte vara den största. Vi kan ta en trigga kanske. Nej, det behöver inte alls vara en snabb. Nej. Så pipe då. För att resten av maskinerna är inte snabba, så det kommer ändå bli stopp någonstans sen. Ja visst. Item pipe in i den då. Vi kan köra det underifrån kanske. Ja, helt under, ja. Ja. Så där, och så får en liten pipe wrench. Ja, det gjorde du, ja. Titta. Ja, så jäkla snabbt. Och så ska vi ha raw iron i den. Boop. Nu åker upp raw iron i den, trodde jag. Ja, det kunde man ju tro lite lätt. Men vänta, bottom input. Mm, bra. Det fixar du. Så. Ja. Nice. Så, nu smälter den och det går... Då går den... Då outputtar jag den till höger. Precis. Och då ska det... då blir det iron. Då ska vi göra den här till enriched iron, sa du. Ja, precis. I en sån... jag kommer inte ihåg vad maskinen heter. Den infusern. Ja, och det här mekanismen. Ja. Det här är en metallurgic infuser, ja. Precis. Men det funkar ju med en sån factory. Ja, precis. Det är den jag inte kommer ihåg vad den heter. Film med redstone, så den tar vi bort. Så... då ska vi ha i kol i den där. Då kan vi ha en dumpknapp i de här. Jo, där, det gjorde jag. Då ska vi ha en till link in i den här då. Ja, precis. Kan vi bara ta en etta egentligen. Med kol, ja. Ja, precis, med kol. Fan, nu måste jag på sidan här ta bort den här mittengrejen. Så. Och så ut med den. Kol. Vi kan ta block. Det blir coolt. Ja, just det kan man göra, ja. Så nu åker det in. Nu är det på här. Nu är det carbon där, ja. Perfekt. Men den verkar inte ta in direkt ifrån ugnen. Den här kanske måste ha en input då. Sides, ja, precis. Left, energy, jag tror vi måste extra. Ha en där. Ja, det funkar inte. Jag tror vi måste ha en kabel emellan. Auto-eject. Jaha, jag kan sätta en kabel uppe på istället. Men bör man inte ha auto-eject på den? Nej, den har inte samma mod, nej. Nej, precis. Ja, men auto-output nu. Du hade inte tryckt på auto-output. Om jag tar bort det här, funkar då? Ja, det här funkar jättebra. Ja, nu är det ju fullt där, men nu ska vi se. Och där, ja, funkar. Det gjorde det. Så. Noise. Och nu skickas det in block of coal. När den är full, då kommer det bara ta stopp. Ja, exakt. Och samma med när det är fullt i ugnen då. Så nu gör vi enriched iron. Och det ska in en till sån här som också ska ha kol. En till som också ska, då går vi ner här igen då. Kan vi dra ut från samma kanske? Ja, precis, det är bara att ta samma. Så du kan till och med ta så där. Ja. Så kan vi göra det, precis. Ja. Nu kom det in diamant för att ta bort här, så. Enriched iron där då.
Kommer det in block of coal? Nej, men nu har du täppt igen! Vi ska ju konfigurera det här innan vi täpper igen det. Round robin, sa du. Ja, nu kommer det karbon. Och då blir det stål. Och då ska vi smälta stålet. Ja, precis. Nu ska det här smältas, jävla grej! Det är bara tre maskiner och det är inte så jävla coolt där. Okej. Okay. Vi är inte ens framme på första kabeln. Men det är så jävla roligt att vi gör en automatisk kabelmaskin. Det är fan det coolaste. Ja, det ska bli spännande faktiskt. Så nu ska vi smälta det här igen. Då får jag göra en till netherite furnace då. Jag ska kolla ifall vi behöver smälta mer saker. Ja, just det. Nej. Nej, det ser inte ut. Åh jävlar, vilken country song du fick till. Nej. Jasså. Det blir så här. Man känner mig som Ace Ventura nästan. Ja, när han stänger dörren. Ja, just det. Det är då han låter så. Ja. Så, och så Factory i dig. Det är snyggt ändå att liksom man ser inga kablar. Allting är under marken här nu. Nu smälter den. Titt så bra. Jag älskar det här. Vad skulle det här göra? Det här, ja, men nu är det dags för crafting. Precis, nu ska vi ha craften i mitten. Då har jag en crafter tier 1 där då. Tog den power cell card? Tog den ifrån den här jäveln? Jaha, den suger ut. Aha! Då får vi... är det en sån som vi får blacklista här? Ja, precis. Jag gör det här. Då måste vi ha en uppgraderad sån, ja. Här är blacklista vi. Ja, där kan man blacklista, ja. Just det. Jag ska bara byta till en dyrare grej här. Ja, precis. Okej, okay, så måste vi skicka in redstone i den där också. Ja, precis. Så en till... EMC-link. Det här ska ske helt jävla automatiskt nu. Ja, vi vill inte röra någonting här. Nej. Om det är möjligt. Såklart. Redstone ska in där. Och sen skickar vi nu då. Nu, please, nu kommer din redstone där, ja. Så receptet blir redstone dust, stål, apply. Titta, nu craftar den sådana. Jävla snabbt gick. Nu sen har vi... ska ju det in i en annan crafter som ska ha den här infused alloy. Nu blir det lite fram och tillbaka. Nu kan vi inte gå i led. Åh fan! För att där den här ska gå in i, den grejen måste ju liksom craftas på ett led först innan den kan hamna här. Men vad blir nästa steg här? Ja, det är det jag inte vet riktigt. Det beror ju lite på hur vi gör det. Om vi ska göra en till rad eller hur vi nu gör. Precis. Nu ska vi få in infused alloy. Tillsammans med en till crafter då. Den är ju bara ett steg visserligen. Precis. Det är bara redstone och järn. Ska vi sätta den uppe på en sån här crafter då? Fast då måste vi ta det. Ska vi ta det här järnet då? Eller ska vi göra en ny sån här? Den här har ju mycket som helst. Det känns som att den kan dela på det. Ja, då gör vi det. Men då gör jag en... då sätter vi en infusing där, ja, precis. Infusing. Ja. Och så skickar med endertjänst. Då slipper vi endertjänst därifrån till hit. Det kan vi fan göra. Eller? Ja, det kan vi göra. Sätta output på toppen där också. Och så kanske den slänger ut den kommer ju, ja, den kommer ju att fylla den kistan tills, alltså, och sen är ju den full och då börjar ju skickas ut då som vanligt. Då kör den där istället. Ja, precis. Så det är nog lugnt. Men i den här ska vi göra den här... röda. Precis. Infused alloy. Infused alloy, ja precis. Då är det... Jag kan inte klicka på den i det är redstone igen. Ja, så redstone i den där. Då ska vi skicka in redstone. Från den där kan vi skicka in ifrån. Ja, då kan du sno den andra som redan är där. Fan, vad smart det, Robert. Ja, det var den jämte. Precis, det är asmidigt. Och då kör vi bottom. Jag drar in en upgrade där, så. Bottom input och sen... hur fan... infuse types. Bottom blue. Det står ju input. Ja. Auto eject on. Ja, on, ja, okej. Okay. Hur fan fick vi in i den andra då? Ja, det vet jag inte. Kan man inte skicka in redstone? Måste det vara... kan vi inte behöva block heller?
Ja, om jag bara hade kunnat klicka på receptet så hade det ju löst sig. Då hade jag ju kunnat se det. Nu kommer det in. När man valde energi på in, då kom det in i alla fall. Men det kom in i fel ruta. Ja, det måste komma in i den gula. Där. Nu kom det in. Ja, okej. Okay, då klickar vi vidare. Ska se. Energi är extra. Var det extra den ska ligga i? Ja, det var ja, det. Ja, där nu. Okej, okay, nice. Weird att det var extra. Det borde ha varit item kan jag tycka. Nu är det ju... Aha, nej, item är ju den som man ska lägga i den röda rutan såklart. Yes, okej. Okay. Och ja, vad ska vi lägga i? Är det järn vi ska lägga i där uppe? Vi ska här, ta dem här. Eftersom du inte ser färgen, annars så får du färga dem till något. Varför såg jag en Wither bar här precis? Jag vet inte. Det är säkert från våran Wither-grej då. Jag ska färga dem här. Här var det ju grejer, ja. Precis. Ja, precis. För den är ju vit. Dye, vad tar vi då? Light blue och lime. Ja, det har vi definitivt inte. Nej, så tänker jag också. Light blue. Nej, jag måste ju flera, just det. Ja. Och ska jag titta när du gör det här så att jag ser sen. Light blue, vit kan vi köra då. Det blir bra. Light blue, vit. Ja, ja. Så nu ligger det järn där i. Och nu ska vi ha en input på toppen där, ja. Och det är precis item. Energy extra non input. Vad fan, vad då item? Det kan nog behöva. Jo, men det är rätt, men vi behöver pipa in det. Fan. Så är det nog. Boop. Så är det nog. Det funkar. Nice. Okej. Okay. Så nu har vi en järn där. Mm. Och den skapar vad då? Varför händer inget? Du får klicka på receptet för jag kan inte se. Vad är det, enriched vi ska ha eller? Ja, precis. Ja, det där är ju vanligt järn. Ja, det är jaha, nej, det är vanligt järn och redstone vi ska. Och varför gör den ingenting då? Ja, det vet jag inte. Nej. Iron ingot och redstone. Kan jag få starta om spelet, tack? Ja, kör! Så, nu har Softy slutat kolla Twitter. Och nu... Ja, precis. Nu funkar den. Nej, men nu kan man klicka på recepten här. Det är en liten omstart som krävdes bara, men sen nu, det går det efter ett tag. Ja, precis. Det var bara att starta om och sen funkar det. Du ska till crafter. Nu har vi alloysen där. Just det, vi ska uppgradera de här kanske så de går snabbare. De här jävla factoriesna. Behövs det? Jag tror inte vi... Nej, jag tror inte det. Det kan vara skönt med det här som gör alloys i alla fall. Är det inte det? Att den ska gå snabbt. För den är ju jättelångsam med järnet. Ja, det är ju rätt långsam. Men det gör ju ändå 3 åt gången. Okej, vi håller det här så länge då. Det finns ju dyrare såna här varianter. Gör inte den fler åt gången? Jo. Såna här Infusing Factory. Det gör den säkert. Om du vill uppgradera så får du gärna göra det. Men då är det ju att göra såna här steg fortfarande liksom. Ja, precis. Det är ju samma steg här. Vi behöver ju, förutom den Infused Alloy, så behöver vi en annan orange plupp. Ja, precis. Det är ju också Infused. Det är Advanced Control Circuit. Ja, men det är okej. Det var bara en basic ihop med ja, den. Ja, för det känns rätt enkelt. Den där var fan enkelt. Ska vi bygga en sån här jävel? Vi borde bygga fler stycken. Ja. Det kan vi göra. Vi sätter upp en som bara gör... Vi sätter upp ett system. Ja, men jag sätter det här bara tillfälligt här ute. Så gör den vi... där som gör osmium-grejen där. Den som gör basic control, precis. Så ska det vara redstone i den. Bara lägga in en stack osmium ingot. Precis, och så osmium. För det antar jag att vi har. Osmium, för vi smälta osmium. Eller ja, du kanske hade osmium i och för sig. Osmium, ja det har vi, 2000. Ja, lägga in 3 stackar där då. Ja, precis. Så. Nice. Bara låta den köta. För jag tror att den gör fler då varje steg. Och eventuellt snabbare också. Det kanske är typ om det är... Vad kan det vara? 4, 5, 6 eller 5, 7, 9. Hade ju varit lite roligt om det bara var 9 stycken åt gången. Ja. Jag tar och fixar några stycken sådana här speed upgrades tror jag. Lägger in den här. Så får jag äta upp dem. Så. 8 stycken fick det vara i den. Nu går det snabbt. Titta vad fint det går. Oj, oj, oj. Vad basic vi gör nu. Shit, vilken skillnad alltså. Tar vi dem. Vad sa vi skulle göra? Vi skulle göra infusing. Den där, yeah. Ja. Och då behövde vi den. Så vi craftade en massa sådana. Det var en stack sådana.
Det är bra. Ja, men då fixar jag. Det här har vi 2, 3, 4, 5. Ja, 5 kunde jag göra. Sätt ut den och får se hur det ser ut inuti. Pop. Oh yeah. Oh, det var 5. God damn boy. Snyggt. Byter vi ut dem här kanske, eller? Ja, det tycker jag. Vi får väl konfigga om dem, men... Eller ska vi låta de här vara som de är? Vi kan byta ut, ska byta ut alla. Men vi kanske behöver de här advanced senare ledigt, tänker jag. Ja, det är väl de första stegen egentligen som behöver vara snabbast, för det är väl där det går åt mest grejer av. Enriched och... Ja, just det. Ja, men det gör vi. Vi byter ut här. Så det här första är järn och kol. Ja, det är ju bara egentligen att... Och göra sådär, ja. Och sen byta ut den. Ja, precis. Jag tror inte det är så mycket krångligt. Det är väl om kabeln här blev nej. Den är fin. Ja, den är fin. Fin kabel. Ja. Och så ska du ju... Fan, var ska left vara? In i botten och ut till höger. Input, output, energy, extra. Nej, du får fan göra. Jag vet inte vilka det är. Kommer du ihåg? Ja. Det ska jag göra. Det ska du göra. Ja, det är nu jäklar. Ja, titta här också vad du klickar på. Nej, det kanske jag inte kan se. Vänta, just det, den måste jag in ifrån vänster. Ja. Det ska ju kolen in. Ja, nu läggs det in carbon där, ja. Och det får plats mycket mer, tror jag också, i en sån här. Ja, det gör det. Ja, det åker direkt in i den. Hamnar inget i rutan? När den är full så hamnar det i rutan. Aha. Ja, nu. Det var, jag tänkte, fan, funkar det inte för det? Och så järn i toppen. Ja, allt järn åker in i lådan just nu, men den är rätt i alla fall. Ja, vad skönt, okej. Kan vi köra, pipe ut på direkt? Ja, vi kan ju bara göra så här så den hoppar igång. Så. Ja, just det. Ska jag uppgradera den här då? Kan vi göra. Ja, det... Ja... Jag gör massa jävla. Jag hade kunnat tänkt mig att byta link här i början för att den här järnet är inte så snabb. Det är linken som är problemet där. Ja. Byta link eller vad sa du? Ja, på den första, den som skickar in järnet. Ja, for sure, for sure. Den är så seg. Ja. Det är bara en, vad är det? En trea där. Ja, den trea och den andra är en etta där under med kolen där, ja. Ska ja, men det är ju block så den funkar ju. Ja. Men byt ut, ja jag kan byta ut den där, det måste vara jag som gör det. Ja, precis. Kör vi en, ska vi köra en sexa eller fyra? Ja men ta sexa. Ja, tar vi en sexa. Det är inte det så stor skillnad, hoppa upp ett steg. Och den skulle ha raw iron. Ron har vi där. Pup. Och så sätter vi in den och järn. Jakt. Nu då. Och så. Är det bra nu? Nu ser det mycket bättre ut. Åh satan vad snabbt det går nu. Nu borde det fyllas på här snart. Ja, precis. Nu är det fullt i kistan. Kommer det in här nu? Alltså, jag vet inte. Ja, nu! Oh, titta! Den skickar lite då och då. Nice! Okej, okay. Det här är bra. Ja, det där var bra. Och nu är det den här då. Den ska vi byta ut, ja. Och där ska det in enriched iron och så kol där nere. Ja, det är samma kol som den andra. Ja, just det. Så sätter vi in den där. Vill du... Ja, fix. Carbon där. Nu åker in carbon. Den vart rätt direkt. Ja, fan vad nice. Ja, skönt. Då kör jag in en upgrade på den också. Eller ja, det blir ju 8 stycken upgrades. Alltså 8? Ja, det är där som får plats i den. Så där då. Ska vi byta ut den här också då? Ja, för det var ju den som du reagerade på först. Ja, jag reagerar på Infusing Factory. Ja, UFO reagerar. Och den verkar komma direkt. Menar jag. Reaktar gör jag. Och det här vill vi ju ha in... Vad är det? Vad gör den här? Den här ska in i en crafter, ja. Ja, jag ska bara lägga en app också. Vi kan skicka in det i en ytterligare en ender chest. En annan färg. All right, sure. För då blir det lättare. Ja. Kan du ställa den där? En ender chest. Ja, en annan med annan färg på. Ja, vi gör så där och så tar vi the die. Och så kör vi... Det är tur att den där är konstant, är full. Annars skulle det bli så krångligt att göra sådär. Rosa, vit,
rosa. Fan, nu måste man ha ju flera stycken. Det räcker med en rosa. Ja, rosa, vit, vit får det vara då. Ja, precis. Så du skickar ju in där. Ja, men det där är bra. Mm. Vänta nu. Mhm. Ja, men det är för att... Det är för att vi har... vi har ju... Jag får byta ut det här. All right. Det är ju universalkablar och skickar ju grejer emellan här också. Jaha, ja, du gillar ju universal för då slipper du tänka. Ja, men nu behövde jag tänka för att det var universal istället. Ja. Fy fan. Ja, fy fan, säger jag bara. Nu är det bra. Bedrägeri. Kör dem igen nu. Nu tutar det, nu kör dem. För det, kablarna kom in här nämligen. Det vart rätt med kablarna, men de hoppade ifrån craften här. De hoppade över ett steg och sen hoppade magiskt hit. Ja, okej. Okay. Men de gjorde ju det genom den här kabeln på baksidan. Men du, då kan vi ju outputta infused alloy in i den också då. Alltså... För vi behöver kablarna och infused alloy till receptet. Ja, den jag tänkte så här att det kommer ju bli fullt av den ena. Den ena kommer ju liksom att ta över. Den som är snabbare. Okej. Okay. Så att vi får nog ha två. Så vi får en här. En till? Ja, precis. Där. Tänker jag. Och ska jag sätta en ender chest där? Ja, precis. Med en tredje färg. En tredje. Då kör vi vit, rosa, vit. Ja, precis. Det funkar. Nu ska du ju alla dem ut. Då ska vi se om det här funkar så att det inte liksom... Har du ju gjort så att den ska spara platserna med redstone och stål här? Om jag har gjort det? Ja, i craften. För att annars om allt stål åker ut, då fylls det med bara redstone, så kan den inte göra något. Remember the current items in the internal... Ja, precis. Den, ja. Ja. Är den på? Den är där. Ja, men då så. Det är det default. Ja. Så nu outputtas det kablar till den. Vi måste få den snabbare ut, va? Ja, men det kan vi... Boop. Ja. Så nu sprutar in kablar där, ja. Och så ska vi få in... Men nu har vi två stycken med kablar i. Ja, men det var ju för att den hoppade över här. Innan jag bytte strömkabeln. Så här ska ju den här infused alloyen ut. Och den får vi ju pumpa ut, tyvärr. Ja, okej. Det gick inte när man... Nej, de där vill inte det. Ja, då gör vi så då. El pumpo. Så där precis. Och det här... De två kistorna ska vi koppla till en crafter. Ja, det där skulle jag kunna gått direkt in i craften, kommer jag på. Ja, det kan du göra. Ja, för jag fick för att det var ett steg till här, men det var det ju inte. Ska vi se, alloys där, ja. Och så ska vi sätta... Då sätter jag den här enderkisten uppe på den då. Och så färgar jag om det till rosa i mitten. Ja, exakt. White dye. Så här borde man alltid göra, bara för att inte dra kablar kors och tvärs med grejer. Och köra ender chest istället. Ja, det är skitbra. hur outputtar vi neråt? Då måste vi kabla den. Jag tror vi måste det, ja. I think so. Kablutt. Jag sätter guld upgrades i alla pipes här nu. Jag har en hel stack på mig. Då sätter vi... Visst var det alloy i mitten och sen var det basic kabel runt. Ja, precis. Apply. Nu tillverkar den advanced. Där, spara platsen också. Och de måste ju pipa ut då. In i en ender chest så vi kan ha den till sen. För nu ska vi göra den här diamantgrejen. Fan, det är mycket led som försvinner här. Ja, det är det. Vi får nog flytta på... den här behöver vi inte ha där. Ja, den där var ju bara tillfällig. Ja. Oj, det blir grejer med här. Det blir coolt det här. Ja, jag tycker alltså, det ser jävla skönt i slutet när vi bara har grejerna helt plötsligt. Nu ska vi ha en... Nu ska vi ha en pulverizer som pulveriserar diamant. Det har jag. Pulverizer har du. Från... Ska vi pumpa in... Nej. Ska jag bara sätta den här? Ja, sätt den där bara. Ja. Och sen... Och där kör vi resonant uppgradering i. Som pulveriserar diamant. Och så ska vi ha en EMC på den, ja. Ja, precis. Fan, det räcker med fyra kanske. Linky, linky. Pipey, pipey. Och så diamant. Den här har en input under helst. Så. It's pulverizing. Oh yeah. Det går inte jättesnabbt, även fast jag hade den augmenten i.
Nej, men det där är bara steg 3 av 6 eller 7 tror jag. Men sen finns det ju de här andra som gör den faktiskt snabb. Det här uppgraderar ju liksom maskinen överlag med. Ja. Nej, men den är ändå 4 gånger snabbare än original. Den här enderkästen är helt vit nu. Så den måste vi färga. Ja, ja precis. Den måste vi färga om, ja. Vad ska den ha för färg? Vad ska vi ja, ha? Men ta en rosa i början på den då istället. Det blir en helt ny, eller? Ja, ja, exakt. Tar vi rosa på den. Nu är det infused. Snyggt. Alloy den. Det får vi ta bort då. Nej, det ska in där. Det ska in där, ja. Okay. Nej, det ska det ju inte för fan. Nej. Det är ju inte det som ska in där. Nej. Det som ska in där är ju outputen från den här, ja. Ja, det är kabeln, ja. Precis, så då får vi här, om du har wrenchen på dig, där. Jaha, den var inte wrenchad. Så, nu tar vi ut den där infused. Lägger in det i systemet. Någon av de här har infused, va? Nej. Jaha, all infused går in i den här. Då måste vi... Ska vi få ut det till en annan? Vi behöver splitta den här, för vi behöver dela upp den här infused alloyen som går in här. Hälften ska gå in i den här och hälften ska gå in i nästa crafter, så vi behöver en till enderkäst. Precis, det ska in där och... Och en till, ja. Så om du sätter enderkäst där, så splittar vi den där kabeln. Åh, herregud. Så! Med ytterligare en ny här. Ja, rosa i slutet då. Ja, och sen round robin på den, och så går hälften här nu. Mm. Det blir bra. Ja, just det, precis. Då ska vi skicka in pulverized i en enriched. Ja, precis. Så, det ska in där, ja. Och så ska vi ha den här vit-vit-rosa enderkästen. Ja, nu åker in diamant i den här, ja. Och sen på toppen så ska det vara alloys, eller? Ja, exakt. Då kör vi en enderkäst dit. Ja, den vit-vit-rosa. Vit-vit-rosa. Fan, det här... det här är ju egentligen väldigt enkelt. Det är bara att det ser krångligt ut. Nu va, titta. Nu är det bra. Har jag några upgrades kvar? Speed? Nej, då får vi göra fler. Jävla krångligt, men det är inte krångligt. Men det är ju ändå krångligt, men ändå roligt och... Ja, för krångligt är det ju egentligen inte. Vi gör ju bara steg för steg här. Ja. Så det är väldigt många maskiner och kister här för att göra en kabel. Jo då, det blir det. För nu gör ju det där, den där precis. Och det där ska ju vara... Det ska ju gå in i en crafter nu. Ja, det måste det bli. För nu ska vi göra näst sista kabeln. Har jag crafter på mig? Nej, det har jag inte. Då får vi göra en crafter. Har du inte, min son? Fan, hade jag inte gjort en crafter. Det räcker med T1, det är ganska skönt faktiskt. Ja. Det borde vi kunna skicka ut sådär, ja. Tror det. Och då ska... Händer? Nej, det åker inte ut något. Ska alloysen ut där? Reinforced alloy. Nej, reinforced, ja. Men vi behöver en kabel emellan. Ja, tyvärr. Såklart. Såklart vi behöver. Men vad fan, jag ska sätta kabeljävel här! Så. Vi får lägga kabel. Jajamän. Nu åker du ut reinforced alloy. Och det ska ihop med de andra kablarna, va? Ja, precis. De... Som vi gör i den här. Här, va? Nej. Från den här. Ja, här. De här kablarna var det. Ja, där ligger det kablar. Okej, så rosa, vit, vit. Ja, precis. Rosa, vit, vit, så. Och så, nu åker in kablar, ja. Och så kör vi ett nytt recept på den. Kablar runt. Och så den i mitten. Och då blir det nästa där. Så, nu gör vi Elite Universal Cable. Ja, fan, precis. Nu börjar det likna någonting. Ja, ett steg kvar. Då ska vi ju ha... Enriched Obsidian Dust. Jajamän, då ska vi pulverisera. Vi måste först göra Enriched Obsidian. Ja, just det. Åh, gud. Enriched Obsidian. Fan, vänta. Jag måste börja om här. Då är det Refined Obsidian refined Dust. Refined eller Enriched. Det beror på vilken vi vill ha. Det funkar med båda tydligen. Ja. Då ska vi ha... Om vi ska göra Refined, då ska vi ha Powdered Obsidian in i en infuser. Så nu ska vi göra Powdered Obsidian. Då ska vi ha en link till en pulverizer då. Jajamän. Och... Vi skulle kunna sätta... Ska vi köpa på led, eller? Ja, fan. Vi kan klicka in oss där och sen kör vi... Ja, den här måste ha en output först till en ny enderkäst. Okej.
Okej, så. Och vilken färg ska den ha då? Inte rosa då? Nej, då får vi ta någon annan på den. Ja. Den är ju, sista kommen är ju lila. Ja, men då kör vi purple dye här då. Ska vi se, funkar det med purple, vit, vit? Den då? Ja, det var den. Det ska det vara. Så. Och där outputtas det elite, ja, precis. Så nu måste vi krossa obsidian någonstans och skicka in i en infusing. Ja, exakt. Men det gör vi väl här på ledet? Ja, det gör vi det här. Så, och så ska vi köra en link på den. Gud vad bra det här blir. Sexa kör vi på den då. Ja, fan. Det är coolt. Ja, det är skitfrant. Och så pipe där, precis. Så ska vi ta ut en obsidian. En vanlig obsidian. Ja, var det ja. Så, och så nu ska den pulverisera om man har rätt input. Om du... Den är på rätt. Kan man inte pulverisera obsidian? Find... Det måste man väl kunna göra. Jag bara antog det. Powdered obsidian. Nej, det måste vi göra i en annan maskin. Det måste vi göra i en enrichment chamber. Så gör vi det. Enrichment chamber. Gör vi en sån då? Kanske ja, vi, får vi göra. Kanske vi kan uppgradera den direkt till en factory. Just det. Ja. Så där, då har vi den och sen ja, just det, precis. Det fanns en enriching factory, ja. Precis. Så istället för pulverizen så kör vi en enrichment factory. Så. Snyggt. Nu ska den pulverisera där och då uppgraderar vi den också. Upgrade så. Hur fan, det här kommer bli bra. Det blir det. Nu har vad vi powder ska vi göra med det här nu då? Det här ska vi skicka in i en metallurgic infuser. Där! Det ska ihop med diamant. Precis, så där... Pulver. Kan vi, men det har vi ju här någonstans i ledet. Ja, vi måste kunna sno den andra diamantpulver. Det här är pulvret. Där ja, kan vi... Jaha, den räcker inte ens till här. Ska vi göra en ny då? Ja, det är antingen jag är ny eller gör den här supersnabba upgrades, men för den här är ju fruktansvärd. Titta i den här, det är ju helt tom. Jag orkar inte göra mer sån här resonant integral components och skit. Nej, de heter något annat. Jag kommer bara inte ihåg vad de heter. Men det orkar jag inte göra, så jag gör hellre en till pulverizer. Ja, jag ska kika på det. Thermal. Finns det någon sån där enkel? Du. Det hade varit enkelt om det bara hette så här efficiency plus eller någonting. Och jag hade en pulverizer på mig. Jag har inte så mycket grejer i min mag. Okej, då ska powder obsidian in i, vad sa vi, en advanced fusing där, ja. Ja, precis. Och det ska in i itemslotten. Ja. Input där, ja. Där, vi har ingen, har vi multiservo press tror. Ja, det tror jag. Det har vi då. Ja, det känns som att vi har en sån någonstans. Det tror jag. Nu har jag power obsidian och nu ska det in diamant i den, ja. Ja, precis. Och det kör jag bara, tänkte jag köra ner ifrån här. Det blir väl snyggast va? Ja, så slipper man skiten. Så den behövde el. Det fixar vi ju med kabel. Ja, självfallet. Får det gå ner en liten kabel till den där. Så, nu har tänk den om vi hade gjort det här i början av serien. Då hade vi haft liksom sådana kablar redan överallt i världen. Ja, nu är det ju faktiskt inte så. Nej, men vi kanske borde ta lärdom. Ja, till nästa serie. Och göra liksom automatiska grejer så fort som möjligt. Ja. Nu ska vi outputta toppen. Och den ska ha en... Toppen! Den ska ha en EMC-link längst ner. Tar vi en sexa, tar vi. Och den ska det vara en diamant i. Mm! Diamant. Vilken jävla grej det här blir. Det blev en jävla grej. Och sen på botten på den så ska det vara så, ja. Nu pulveriserar den diamant. Och den ska
outputta på toppen där, ja. In i den. Och då ska vi ha en input där nere som heter extra. Funkar den? Nej. Extra är bra. Ja, det trodde jag. Ja, det är just det. Jag måste output så kanske. Nu åker det in pulveriserad diamant i den där, ja. Snyggt. Och den där kan jag köra en integral component i, så pulveriseras det snabbt. Och nu har jag uppgraderingar. Fett. Nu har vi refined obsidian dust. Refined obsidian. Ja, precis. Ja, just det. Och det ska ju in i en till metallurgic eller infusing factory tillsammans med den reinforced alloy. All right. Let's do it. Vi behöver mer reinfused alloy. Kan jag sno den någonstans ifrån? Det kan jag göra. Det systemet är snart snabbare här. Ja, men jag snodde några. Nu ska vi se. Infused. Nej, infusing factory. Där ja, och då ska vi ha fan factory. Där. Nu jävlar. Nu är det snabbare, min sann. Ja. Jag gör jättemånga såna här orangea factories nu. Ja. Så. Och nu då? Vad sa vi nu? Den här refined obsidian dust skulle in i en infusing bara, eller? Ja, precis. Och vad skulle man ha i den? Det som tillverkas här. Det som inte hinner med här. Det är det som är bromsklossen just nu. Det behöver vi ännu mer av. Och det är diamant. Det är, ja, precis, den här reinforced alloy. Ja, okej. Okay. Så om vi uppgraderar den. Det har du gjort det. Ja, precis. Jag har ju gjort det. Process end. Men ja, just det. Sen kan man uppgradera uppgraderingen också. Kan man uppgradera själva maskinen istället för... Nej, det är det man gör med component. Det är bara augmentation där, ja. Processen, ja, precis. Vi kan sätta upp en till pulverizer. Ja, det skulle vi kunna göra. Om vi sätter den, ja, men här, precis framför. Ja, absolut. Jag har den här. Så. Fan, den behöver ju ström. Uppe på då? Ja. Alltså. Kolla det här ledet, det här är helt sjukt, det är så många Enders hästar. Det är jättemånga, men jäkla vad det har sparat på plats med kablar och så. Ja, det har det gjort. Nu ska vi ha in en uppgradering i den här också då. Ja. Så där. Men då måste vi köra en dubbel pulverizer på den andra också då, antar jag. För den hänger inte alls med heller. Nej, men vi behöver inte pulverisa någon mer. Den som jag står vid. Ja, där nere var en pulverizer. Just det, den såg inte jag. Told ya! Jävlar vad den var gömd. Ja, den men behöver... den verkar... Alltså, den gör ju refine här. Den... Ja, det gör den ju. Men den kan ju gå mycket snabbare om man får mer diamant, såklart. Jag kan göra så här. Så. Woo. Alla in upgrades i. Ja. Ja, men då låter den vara då. Men hörde, det har tagit för lång tid det här nu. Vi har ett jättekort led. Och det har vi. Det blir en jättelång video. Så det här blir coolt. Ja, vi har en maskin kvar och den sitter nog där nästa gång. Fan vad fränt. Då ses vi nästa gång. Hej då! Du, ja. Hej då. Hej. Och jäklar, kolla, han hoppar ner i hålet. Han bara försvinner. Och så täpper han igen.